Primus Manson. Hallå allihopa, hjärtligt välkomna till premiären av Ödets hand. Pengarna på bordet. Ja, men, välkomna, det är riktigt kul. Min första nya serie, eller vad man ska säga. Och om ni inte redan vet så är det att ni ska välja vapen. Vilket vapen jag ska köra med liksom. Och för att jag är sån jävel som bryr mig inte om KD. Jag bryr mig inte om någonting. Jag vill bara ha kul när jag spelar. Och som ni säger i titeln så är detta ett Black Ops 2-klipp. Och det var en snubbe här som ville ha den. Eller tjej, det vet jag inte. Jag tror det är en snubbe. Det är bara snubbar på tuben. Och han ville se The Tappy One ville se en match på Black Ops 2 med ballista. Vad heter den? Ballista. Som ni vet, så, eller som ni hör kanske, så är jag, vet jag inte riktigt vad det är för vapen eller någonting sånt. Men så kom jag på, jag har tydligen prövat den, eller någon har prövat den. Den är i alla fall upplöst och är level 2, så att den är inte, jag har väl använt den någon gång, men det är ingenting jag brukar köra med. Jag är riktigt dålig på sniper, faktiskt, är riktigt dålig. Men jag tänkte vi ska komma in i en match här. Vi tar en domination tar vi. Hoppas nu inte vi kommer in i en match bara, så vi... Ja, det är bra, vi får vara med från början. Skitbra, all right. Kolla min turtle, så jävla cool. Som ni ser, jag är bara level 48. Och... Fan, random. Skitbra. I alla fall, jag är level 48 som ni då ser. Och tänker ni, vad i helvete? Jag är bara level 48, jävla nu alltså. Men det var ju så att jag spelade Black Ops 2 rätt mycket i början när det kom ut och sådär. Men sen liksom tyckte jag bara, nej fy fan, det är liksom, lagget blev bara värre och värre. Och liksom om du då kämpar med matcher, liksom, vissa matcher är liksom inte roliga, let's face it liksom. Och sen har theater mode alltid fuckat mina matcher som har blivit bra. Så då tänker man bara, nej vad fan, det är inte lönt att kämpa vidare liksom. Så att jag har inte kul med Black Ops 2, så det är därför jag är, det är därför jag gett upp på spelet lite. Så nu ska vi se här. Så nu kör vi en sniper match i alla fall. Så att det var länge sedan jag körde Black Ops också, så att det är redan dåligt, eller det är redan komiskt att vi kör med sniper. Jag är så jävla dålig med sniper. Och sen är jag ännu dåligare på Black Ops 2, så att det blir ju skit på kombination. Fick inte honom där. Helvete är det här. Så jävla kung fan. Jävel. Varför kör jag inte med sniper tidigare? Nej, men hitmark såg ni. Otroligt. Kom då. Helvete. Jag borde kanske köra med sniper. Jag går nu över. Nej fan, jag har inte över. Kampar vi lite här. Nej, det gör vi. Vi går ut i stridens hetta. Åh, helvete, var fan kom du ifrån? What the fuck? Var fan kom han ifrån? Så har vi vårt care package. Och hoppningsvis så får vi något riktigt jävla awesome. Fan vad grymt i början i alla fall. 4-1. Ja, helt okej. Oh my god. Dåligt som fan. Fick det ändå. Kuksugare fitta, jag är bäst. Knulla en häst. Ja, men helvete. Jonathan, för fan. Jag vet inte riktigt var jag ska sätta central gunnen. Typ här uppe. Vänta. Sätta den, bygga upp här. Trickshot. Vi går upp här och så sätter vi den här. Jag vet fan, det kanske inte är så bra, men... Men noob som jag är så sätter jag den där. Ska vi ner här. Jag ska försöka göra mitt bästa som sagt. Men jag är verkligen inte bra med sniper. Även om det verkar så. Kom då, för fan. Där är en. Fick en fucking hit mark. Oh my god, this game fucking sucks. Rock and roll. Nu jävlar, kolla. Det där var mitt manliga skrik.
Var är han? Var är han? Oh my god, jag är så skitdålig. Jävlar. Är någon? Någon? Ah, okej. Okay. Sorry kompis. Be om ursäkt. Fick dig kuksugare. Är han död då? Ja, det är han. Oh my god. Ner på bordet, folk! Ner på bordet! Ner under bordet! Bomb! Barn! Det kommer en bomb! Kan fan inte prata så. Här är en här uppe. Kom då, kom då. Nej, nej, det var ingen. Amen! Oh my god! Alltså, för helvetes jävla hoj! Detta spelet, Charles, det är helt sinnessjukt. Fucking hits, man. Kom då, för fan. Oh, in your face, motherfucker! Bitch! Jag är fan impad av mig själv. Ja, men vad i helvete vad nu det är. Ja, det är klart att de sätter den där som någon jävla fikus. Helvetes jävla. Oh, shit. Så, ja. Upp, vad fan. Så. Vänta. Oh my god. Så ni lagget jävla noob-tube. Sån Optic Silver-style. Nej, men. Alltså, grym är jag. Oh my god, vi drar inte dit. Jävla fittkampar. Men det går ändå 12-6, jag är fan med nöjd, höll upp säga. 12-6, kolla. Jag är fan nöjd med det ändå. Även det första ronden liksom. Vad fan var det för att man kan kasta? Jag är jävligt nöjd med det alltså. Vi börjar bra. Sen ni måste vara impade. Jag är fan med jävligt noobie när det kommer till snipers. Där låga musan in. Hon spelar också kod och sånt. Eller kod och sånt. Ja, men, jag kommer ihåg första gången. Jag bara, mamma kom igen, vi kör lite. Hon bara, nej det är nog inget för mig. Det är för mycket att hålla reda på. Och sen prövar hon liksom några gånger. Hon tyckte fan det var rätt roligt ändå alltså. Och sen dess sa hon faktiskt, hon bara, men fan ja. Hon måste köpa det liksom. Så hon köpte MV3 faktiskt. Och hon gillar det. Ska vi se om det kommer någon här. Så brukar det väl göra också. Kom nu då. Oh my god. Det var dåligt. Ber om ursäkt, folk. Det känns som det kommer gå riktigt pissigt på. What the fuck? Losing A. Jaha. Vad fan ligger du där? För när någon håller på att fucking ta A så ligger du där. Mesar dig. Jävla idiot. Amen. God fucking damn it. Rutt. Amen för helvete. Skoja med mig. Helt otroligt. Seriöst. Är anledningen till att jag inte spelar detta jävla. Trickshot! Trickshot! Hej, hej! Ah, men shit in helvete. Nu går det bara första matchen bara. Eller ronden säger man kan. Första ronden var skitbra, sen nu går det bara. Piss. Döda jävlar! Ja, det är klart vi gjorde. Ja, vi satsar på C istället här nu. Fan går han? Fick dig din lilla
Jag vill egentligen bara byta vapen, men så... Men det här är ödets hand. Aha, måste jag byta. Jag måste ta den, din... Fitta. Ah. Oh my god, I am so good. Aj, fy fan. Det går inte så bra. Kom nu då. Kom nu då, för fan. Kom nu då, tant Göran. Ja, men... Ja, men lag switch, för fan. Jag hade det ju. Han kommer här direkt nu. Så tar vi han i ett jävla fucking trickshot här. Åh, headshot, motherfucker. Det var jävligt sexigt. Kom igen, jag måste ta den. Kom igen. Och så får jag fan assist poäng. Laddar vi om här. 14-12. Ja, det är riktigt jävla grymt. Ah! Bögjävel. Ja, det är klart. Let's go, mannen. Dolphin dive och så rätt in i huvudet på din ja, men Jonathan, han är ju helt... Han är från vettet, fan! Han är inte klok, alltså! Uh-oh. Ja, men fucking helvete, jag dör av han hela jävla tiden. Ursäkta att jag svär hela tiden, men... Han blir bara så ledsen! Titta! Jävla skitunga, alltså. Helvete. Så där, ja. Åh! Hurra. Hurra, hurra, hurra. Gotcha, bitch. Gotcha, bitch! Och så bara träck, shit! Det hade varit nice. Amen, fitta. Kan man ska säga, amen, beep! Men vad dör jag av nu då? Sen vi kan få en final kill med sniper, men det gör nu. Tror jag. Åh, det hade varit så jävla... Nej. 16-19, capture 4 och defend 7. All right. Jag fick nästan killcamen, ni såg den. Nej, men... rätt på dojan. Ja, det var snyggt. Men ja, gott folk, det här var... Det var min ödets hand. Och kommentera jättegärna där nere vad ni vill se, för detta är en serie som jag tänkte köra varje måndag. För att pigga upp måndags, ni vet, skola, jobb och skit och mörk liksom. Och nu är vi level 49. Och ballistic knife, nu ser ni vad jag låst upp här, så nu kan ni... De vapnar där, vill ni säga något av dem så är det bara hojta, vet ni. Ni bara hojt, hojt, hojt. Nej, men som sagt, kommentera. Och jag hoppas detta var roligt att kolla på, även om det inte gick så jättebra. Men det är ju huvudsak med detta att man ska skämma ut sig lite grann. Så att, på återseende mina vänner, så ses vi i nästa video. Och vi ses garanterat måndag ifall du kommenterar ett vapen där nere. Så det här var P5 i ödets hand. Då måste ni hyra in en sån där, du vet, sån riktig bioröst, sån där ödets hand. Sån där riktig mörk, bara Ja, ursäkta, helt fel. Vi ses, hej! Love in the ocean, I'm changing the weather. I was praying that you and me might end up together. It's like a wishing for rain as I stand in the desert. But I'm holding you closer than most. 'Cause you are my heaven.